Er det lördag idag? Nu! Ja då! Är det? Yeah. Det är bra! Bra Lukas, det är lördag idag. För det är varje dag lördag. Viktor, din jävla... Ja, för fan. Är allt stämt? Allt bra? Ja. Jag menar inte er, jag menar mitt band där. Jag kollar... Nej, skit. Nej, för fan. Svin kul att vara här. Spela skitkul så många söndag. Vi tänkte ge er en ny låt. Den heter Trippin' Out. Och den kommer kanske ut i år. Vem vet, vi ska spela in den först. Men den går så här.